Thank you. Ja. Här är min nya vattenflaska. Då är det 100 milliliter, 2, 3, 4, 5, 6 och 7. Så om jag får i mig, jag kan inte räkna, 2,5 sån här typ. Så har jag fått i mig mitt dagliga intag av water. Och sen har den en sån här, blup. Så det blev ingen sån där vattenflaska som min syster tipsade om från Lidl, utan det blev en vattenflaska i rosa som ser typ orange ut på filmen, i rosa från Decathlon. Vad kostar den? 40 spänn typ. Och jag förstår precis varför. Du sväljer ju mer luft än vad du sväljer vatten när du dricker ur den här korken. Du har ju satt fast den så fan vad hårt. Jag måste ju kunna ta loss den där. Men jag vill inte surra fast den så att den sitter som. Ja, du får inte heller loss den. Tack. Dricker utan. Jag tänkte, vad trött jag ser ut. Jag kanske är lite trött. Nej, du får inte hoppa upp, Classy. Jag tänkte att jag skulle göra en till video med saker som jag inte visste skulle hända efter en gastric bypass. Det är ganska mycket grejer. Jag hade pratat mycket med min syster, jag hade läst en hel del massa, jag har kollat på olika videos, andra som har gjort gastric bypass, liksom både nyopererade och sen de som har varit opererade ett tag. Jag gjorde väldigt mycket forskning för att jag är alltid sådär att jag vill vara så väl förberedd som jag bara kan. Men det är fortfarande väldigt många grejer som jag liksom är såhär, aha, aha, oj, jaha. Jag får väldigt mycket jaha-upplevelser. Innan jag drar igång och pratar om det så prenumerera på kanalen, tryck på ringklockan så har du koll på när jag laddar upp nya videos och vill du följa mig på Instagram så heter jag Min Andra Chans där. Nu hoppar vi in i videon. Och en grej som jag har pratat lite om i en vlogg är att jag blir väldigt stel i mina leder. Och det kan gå ganska snabbt för dem att låsa. Jag vet inte om de låser sig. Men jag blir stel, till exempel om jag skulle ligga och sova så här på min arm. Så låser sig typ hela armbågen. Så när jag sen ska böja ut den så gör det så fruktansvärt ont. Men bara liksom där benen möts eller vad man nu ska säga. Det är samma sak, nu sitter jag i soffan och då sitter jag så här. Och jag vet att när jag ska ta ut det här benet sen så kommer det göra ont i båda benen. Gud vad jag ser trött ut. Kanske ska ha lite citron i ögonen ska jag nog inte ha. Men kanske lite gurka. Har vi gurka? Nej, Zucchini, inte samma sak som gurka. Men det är någonting som jag inte var beredd på. Och det har kommit kanske nu senaste månad, 3 månader, 4 efter operationen. Att det är väldigt stel i lederna. Oj, vad hände nu? Dog den eller? Magnus lever den här sitt eget lilla liv. Ja, ny modernheter, inte min grej alltså. Nokia 3310, bästa telefonen i världshistorien. Nej men så att det är någonting som jag ändå kan såhär, för mig, det behöver ju inte vara så att det varit så för någon annan, men det var jag verkligen inte beredd på. Jag kan bli väldigt såhär trött från ingenstans. Typ om jag är uppe och jobbar och sen kan jag bara känna såhär, nu blir jag trött. Och bli jättetrött. Och jag vet liksom inte vad det beror på. Ofta brukar det hjälpa typ om jag sätter mig i 5 minuter och bara liksom sitter. Och sen kan jag köra liksom, ja men 5, 6 timmar igen. Men det är något som jag var så, aha. För jag kan inte komma ihåg att jag liksom någonsin tidigare blev bara så trött. Utan det var liksom att man kände såhär, men nu har jag jobbat ett tag nu. Och så känner man såhär, jag är lite matt liksom. Men inte att jag blev såhär, jag kan somna nu.
gud vad jag knäpper med fingrarna. Ja, nej men så att det är också en sån här, aha, då var det dags att sova. Lite så här skal man mat- och sovklocka. Typ, nu ska du äta. Och nu är du trött. Pang bara. Det finns liksom ingen så här, ja, jag börjar känna mig trött. Utan, men ändå på kvällarna så kan jag inte sova, jag fattar ingenting. Intressant grej. Jag har ingen sexlust längre. Where did you go? I miss you so. Men skämt åsido, alltså, men jag, nej. Alltså det var ju inte som att liksom, eller vad ska man, alltså jag får ju till det. Men jag fick ju till det oftare förut. Lite intimt kanske, men jag menar, jag ska ju göra de här videoserna för att jag ska komma ihåg hur jag kände också. Så jag måste ju liksom påpeka att den har ju så här borta. Jättetråkigt. Men det är ju inte, allt är inte borta. Fem klunkar vågar jag ta när det är is i vattnet. För då händer ingenting. En gång tog jag fem klunkar utan att det var is i vattnet. Det var lite jobbigt. Det gjorde inte ont. Det var lite jobbigt. Vad mer? Jo, men jag tror att jag har pratat om det här ganska mycket. Så, men jag vet inte, ni kanske inte har tröttnat på att höra den. Jag har svårt att förstå att jag är en storlek 38. Jag tror att det är ganska vanlig grej liksom. Det är inte så konstigt. Jag har varit en storlek 44 typ, ja, men känns som hela mitt liv. Jag har 44. Jag har nog varit en storlek 46. Jag har nog varit en storlek 48. Jag har nog varit snudd på en storlek 50. Men jag har aldrig... Man ska aldrig säga aldrig. Men jag kan inte minnas att jag någon gång har köpt en storlek som är större än storlek 46. Och då har jag alltid liksom köpt kläder som är töjbara. Och så har jag pressat mig in i storlek 46. För någonstans i min hjärna så kände jag så här, men jag är inte större än storlek 46. Så det är många på jobbet som kan vara så här, ja, men de här jeansen, vad tror du jag ska ha för storlek liksom? Och jag är så svårt att avgöra vad folk har för storlek nu när jag själv har krympt. Så att ibland kan jag, när, och så, ibland så, ofta säger jag så här, jag vet inte, men vi tar två storlekar så provar vi liksom, så hämtar jag om det skulle vara några, inga konstigheter. Men ibland kan de säga så här till mig, men vad har du för storlek? Och då bara per automatik så svarar jag 44. Och då brukar de titta på mig och säga så här, nej, 38 numera. Typ, förlåt. Så att det är många... Som ändå är så här nyfikna så här, men gud, du är 344, varför? Och då brukar jag säga det, men jag har gjort en gastric bypass ganska nyligen och jag har liksom inte lärt mig vad jag har för storleken. Men jag har 38, jag är en small liksom. Extra small är jag också, säkert en 36 numera, men jag tänker inte köpa storlek 36 än, för det känns bara jättefel. Och det är okej, för storlek 38 och small funkar. Kan du hjälpa mig att prata? För jag klarar inte av det själv tydligen. Det är en sån där dag, ni vet, när man inte har tagit sina vitaminer. Kan jag få ett glas mjölk? Det, nu vet jag vad det är. Så, då var jag tillbaka. Nu har jag hämtat ett glas mjölk. Och så har jag mina vitaminer. För att jag tog dem faktiskt inte i morse. Så då tar jag dem nu. Gud, man märker direkt när man sen vet jag att man gärna ska ta de här... vitaminerna vid samma tidpunkt, men just idag så känner jag så här, hellre att jag tar dem än att jag väntar till imorgon. Alltid bättre att ta. Så jag brukar ta ett litet glas mjölk och sen häller jag i vitaminpulvret från Barikal och sen blandar jag så här. Och sen brukar jag svepa. Ja, man kanske inte ska svepa så stora klunkar, men jag tycker att det här smakar, jag börjar redan när jag känner lukten liksom. Men det här är det bästa för mig, för jag vet att jag skulle inte liksom hålla reda på att ta massa tabletter. Och jag brukar inte missa. Fy bubblan! Så.
Då var tabletterna, eller pulvret taget. Och det märkte jag på nyårsafton, att jag tydligen reagerar väldigt mycket starkare på grejer som jag har varit allergisk mot. Och det var ju kiwin som jag åt då, som jag har varit liksom lite känslig mot. Egentligen inte att jag har varit såhär, åh, jag kan inte äta kiwi, utan det har liksom kliat lite, men man kan ha tagit liksom vatten. Och vissa gånger när jag ätit kiwi så har jag inte känt av det alls. Men hela ansiktet bara svullnade upp som en boll. Och sen läpparna typ, ja men det var, det finns bild på min Instagram. Min andra chans heter jag på Instagram. Där jag har liksom svullen läpp dagen efter. Jag tog inga bilder, men jag blev helt röd i ansiktet. Och så svullnade det upp och det gav sig på lite grann på luftvägarna. Och det var himla obehagligt. Så att jag känner ju så här, nu vågar jag inte äta äpple, som också kan ha varit lite så här, att jag har känt av det, eller päron eller någon stenfrukt. För jag är stenfruktsallergiker nämligen. Jag nös när jag var typ 13 och sen blev jag allergisk mot allt. Pollen, stenfrukter, alltså everything typ. Nötter. Så jättekul. Så det är också en sån här grej som jag blev så här, jaha, vad, jaha. Då ska man bli ännu mer allergisk än man var innan. Men det är väl för att det inte finns eller jag vet inte varför, jag har inte googlat på det. Men det kan ju, jag tror, om jag får tro, så kan det ju vara kanske att jag inte har magsäcken som hjälper till med magsyran och pausar maten på samma sätt. Och att det liksom blir att det kommer direkt ner i tarmarna. Och på något sätt så kanske det tar upp någon typ av någonting som finns i det där äpplet eller kiwin som min kropp vanligtvis inte tar upp lika mycket av. I don't know. Borde inte egentligen, eftersom att det passerar snabbare, jag inte ska ta upp lika mycket näring. Men det är biologi, det är tarm och mage. Mimmi har ingen koll. Jag måste googla. För jag tycker om att äta äpple även om jag är allergisk mot det. Kan ju låta jättedumt, men jag reagerar inte så hårt på det. Så ta det lugnt. Jag råkade ju vi hade en Fanta Exotic Zero flaska i frysen. Och jag kände så här en dag, fan vad gott med Fanta. Det var jättelänge sedan jag drack Fanta. Så jag tänkte, men jag tar upp den, så tinar jag den lite, så kanske jag kan ta liksom ett glas Fanta. Fan vet jag liksom. Det var inte Fanta. Det var flädersaft som jag hade gjort i somras. Och jag liksom tänkte så här, men jag ska bara liksom smaka. Och jag kunde, jag kommer ihåg att jag kopplade liksom inte att det smakade flädersaft. Så jag tror att jag sa till Magnus typ så här, vad konstigt det här smakade. Smakar inte alls Fanta, och varför är den gul liksom? Vad söt den var, det här vill jag inte ha. Och då skrattade min man och sa, vad håller du på med, det är flädersaft du dricker. Så, men jag kände så här, bäh. Vad sött, det vill jag inte ha. Men sen ska jag faktiskt erkänna att efter det så fick jag sån här typ fixering på att jag ville ha sött. Jag var typ så här, för min syster började prata om McFlurry på McDonald's, och då var jag så här, mjukglass, godis, kakor. Men den fixeringen har släppt nu. Jag åt ingenting av det, obviously. För att jag vill ju inte ha en dumping. Och jag eftersträvar inte heller dumpingar. Och jag vet att jag skulle ha fått det. Så att jag åt inte. Men jag kände så här hela den liksom kvällen och dagen efter. Att jag liksom fastnade. Fick någon sån här fixering. Typ att min hjärna typ så här, socker, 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 socker. Men I didn't cave. Så att everything's good. Men det var lite, det var också en sån här, aha, kan man få fixeringar? Ja men det, okej. Okay. Ja ja. Men jag tycker ändå det är skönt att jag verkligen inte är sugen på sötsaker. Och får jag ett sug, som jag har aldrig fått en sån här fixering. Men får jag ett sug, då äter jag frukt. Eller typ bär. Alltså blåbär och jordgubbar är ju min så här go to. Och hallon om jag har det hemma. Men de möglar så jäkla snabbt så jag blir bara irriterad på hallon. Men blåbär och jordgubb tycker jag håller sig i alla fall en vecka. Hallon är typ 2 dagar och sen är det mögel i dem. Så att det var också en sån här, aha,
Sötsug, ja, ja. Okej, det blev en fixering istället. Intressant. Håll dig borta. Hur som helst. Jag får se ut så här, som Bon Jovi. It's the final countdown. Nej, skitsamma. Vad galet var det åt? Inte Bon Jovi. Är det inte? Nej, det är Europe kanske. Ja, men jag har inte koll på rock. Det är lite nya grejer som jag har fått en sån här, aha. Vad intressant. Ska det vara så här nu? Hej, lilla mise. Du bara skriker hela tiden. Har du varit där? Titt, du luktar kattmat. Du luktar kattmat. Åh, jag myser. Hej. Men det är i alla fall de grejerna som jag känt så här, aha. Intressant. Det får vara det för idag. Tack för att ni har tittat. Stay blessed and stay healthy. Vi hörs snart igen. Åh, gosi! Gosi kisse! Kan vi kolla på ABBA?